Ja, hejsan. Kul att ni tittade in. Det här är då en uppföljningsvideo till den förra videon jag spelade in då. Modifiering då av Swedish Army Trangia. Rätt och slätt. Så det ska vi fortsätta med. Och det är väl någonting som den här gamla trotjänaren förtjänar, tycker jag. Sveriges stolthet. Ja. Så det ska vi titta på då. Och jag vill berätta lite om hur jag har tänkt lite kring det här då och varför jag har gjort som jag har gjort. Jag kan nog bli lite övertydlig ibland, men det är bara som jag är, så att säga. Jag tycker själv det är så skönt när andra människor är tydliga. Så är det faktiskt. Mm. Och ja, det finns ett koncept som heter Keep it stupid simple. Och det är det här köket, tycker jag, ett skolexempel på faktiskt. Vi börjar med den här. Den här är ju egentligen helt mobil alltså. Den är överhuvudtaget inte mekaniskt integrerad i det övriga köket alls. Utan den här har ju bara ett stort hål som man ställer över. Den här bara pang, boom. Och så helt plötsligt har man ett fungerande system alltså. Och när jag funderar lite grann på hur jag skulle lösa det här med brännaren då. Och brännaren jag har använt, det är ju Trangias egen brännare då. Som man kan köpa som tillbehör till bland annat Trangia 25. Och själva brännaren har jag överhuvudtaget inte gjort någonting med, manipulerat eller rört. Och det ska man heller inte göra, kan jag säga. Den fungerar precis som vanligt. Och den här linjen då med det här enkla, ja, den här är ju helt mobil som jag säger. Den linjen har jag överhuvudtaget inte avvikit ifrån. För jag börjar med lite grann och fundera på hur ska jag montera fast den här då. Som, när man inser direkt att man bara kommer till en återvändsgränd. Visst, det går, men att det blir inte bra. Rätt och slätt. Så då tänkte jag att vi skulle titta på det här då. Så jag tillverkade helt enkelt en hållare till den här Trangia-brännaren då. Och tänkte vi kunde kika lite på hur den ser ut där i. Så, bara så. Sen ska jag tända den där också sen lite senare i filmen, så ska ni få se på det också. Så då ser den ut så där då. Rätt och slätt. Den är ungefär lika stor som spritbrännaren faktiskt. Är den. Mm. Och själva det här vindskyddet då, det har jag egentligen inte gjort någonting med alltså, förutom en detalj. Och det är att jag har tagit upp ett hål här. Rätt och slätt för själva gasledaren då. Och hur har jag tänkt där då? Ja, anledningen till att jag har gjort hålet precis där, det är att, om jag får fortsätta så här. Det är att på framsidan här så är det ju redan upptaget ganska ordentligt för pannan bland annat. Och skulle jag köra ett hål här, då försvagar man konstruktionen ganska rejält, kan jag säga. Och dessutom, anledning nummer två, det är att när man kör den här och har en pinne här, så blir det här området lite ockuperat när man hanterar köket, kan jag säga. Så det faller bort på det viset, rätt och slätt. Och även om man skulle liksom köra, själva gasledaren då och köra den på sidan, det blir lite samma sak, att man försvagar konstruktionen ganska mycket. Och dessutom är avståndet mellan brännaren och väggen på vindskyddet då onödigt långt, och det skäl ganska mycket av slangen då, helt enkelt. Så det här finner jag bäst då. Och det där hålet, det har jag tagit upp med en vanlig hålsåg, kan jag säga. Och det är ungefär 32 mm i diameter, det där hålet. Nu har vi tittat lite grann, så ska vi gå vidare här då, ska vi se. Så riggar vi upp den här igen. Lite snyggt. Så. Mm. Och den här hållaren jag har gjort då, den ska jag plocka loss nu här, tänkte jag. Och så ska vi titta lite närmare på den. Mm. Den här är väldigt lätt då, faktiskt. Det är precis som fungerar egentligen, precis som på Trangia 25-köket. Faktiskt väldigt lätt och smidigt att ta bort. Den här ser ju precis ut som vanligt, förutom det här hålet då jag har gjort för slangen. Mm, nu är jag tydlig, men så ska det vara. Här har vi den fantastiska hållaren då. Jag ska sätta på mig glasögonen där, så jag ser lite själv vad jag håller på med faktiskt. Mm. Den ser ut så här då. Vad är det här för någonting jag har hittat då? Rätt och slätt.
Det är helt enkelt en burk. Är det. Och då har jag gjort så att jag har borrat 10 stycken hål runt hela burken så här. Och det är 11 med det här lite större hålet för själva gasledaren då. Och anledningen till att jag har tagit upp de här hålen, det är att jag vill ventilera den här hållaren. Och den blir ganska varm den här, kan jag säga. Så det är tanken med det då. Så att den blir väl ventilerad helt enkelt. Nu är inte jag någon expert på sånt här så att säga. Utan jag tycker det här verkar fungera bra rätt och slätt. Skulle man märka att den ändå blir lite för varm kan man ju dra ett par hål till här. Ja, ett par 5 mm hål eller någonting. Men jag tycker det här ser bra ut faktiskt. Och själva burken då? Det är en burk det här alltså. Det är en tonfiskburk kan jag säga. Och det fantastiska med den här, det är att inpassningen är spot on, riktigt ordentligt kan jag säga alltså. Den passar klockrent alltså. Så det var en riktig sinkadus kan jag säga bara. Och där fick man väldigt mycket på köpet tack vare att passningen blev så jättefin till den här brännaren då. Så man får mycket på köpet där kan jag säga. Och en annan fin detalj med den här burken, det är att under den här lilla kanten, runt hela kanten här är det en liten läpp under här. Som den här plåten då vilar på. Och det gör att den blir väldigt stabil också samtidigt och enkel att hantera. Vidare sen då, när jag har gjort de här hålen. Det funkar inte att köra med en 10 mm borr direkt, bara rakt av. Därför att den här metallen är ganska tunn och den är av medioker kvalitet kan man säga då. Så man får börja med en borr på ett par millimeter och så får man fortsätta uppåt då. 4 mm och sen från 6-7 mm då så får man bara öka 1 mm åt gången. För annars blir hålen allt annat än runda kan jag säga. Sen spelar det ingen roll om man har en vass borr som jag hade faktiskt då. Jag ska ta ut brännaren också så ni får se lite närmare bara. Här. Och ni ser att det är ganska enkelt att ta bort den. Så tar man bara bort den här helt rätt också. Så. Så ser den ut så här då. Och vad har jag hittat den här burken då? Ja, det ska jag visa. Den kommer från Lidl. Det är den här tyska matvarukedjan helt enkelt. Och här har vi den här läppen jag pratade om då som går liksom runt så här. Som den här plåten precis går innanför den här kanten, alltså vilar på den här. Och sen den här går ju i princip nästan i botten. Passningen var... Ja, det var nästan för bra för att vara sant alltså. Det var klockrent kan jag säga alltså. Lidl kommer burken ifrån i alla fall. Som ett alternativ till den så har Ica en tonfiskburk också. Diametern på den här, den är exakt lika stor kan jag säga alltså. Faktiskt. Ja, den är exakt lika stor som den här. Det enda som skiljer dem åt det är att den här är ungefär 2 mm högre. Men i min bok ska inte det spela någon roll så att säga. Det är så små toleranser står inte och faller med det här projektet så att säga. Men det är väldigt billigt och enkelt sätt att fixa den här hållan faktiskt. Så är det. Så det är 10 stycken hål runt om. 11 med det stora hålet. Och här borrar ni också bara ett vanligt 10 mm hål då. Sen tar ni en sån här vanlig, som ett exempel alltså. Ett sånt här slipstift då, som ni bara monterar in i borrmaskinen och så kör ni upp det här rätt och slätt. Så är det. Sen har jag även gradat av de här hålen lite grann så att det blir mjukt. Det blir lite vassa kanter och så. Då. Man kan ta lite smärjeduk eller någonting också då. Det går ju jättefint alltså. Och här ser, så här ser den här hålsågen ut också som jag tog upp det där hålet med. Det här är något sånt här man köper på Biltema. Det är inget precisionsverktyg alls kan jag säga. En verkstadsmekaniker skulle få spader efter 3 röda sekunder om man använder något sånt här. Men för lite hemmapul och det här så fungerar bra kan jag säga i alla fall. Men det är ingen precision i det här. Det är billiga grejer kan jag säga. Men för lite hemmapul och hemmafix, det funkar. Billiga grejer framförallt alltså. Den här köper man i ett kit och med... Ja, det är super kan jag säga. Men liksom hålsågar med lite olika storlekar med borra. Ja. Klart överkomligt på Biltema jag för att jag köpte det där. Ja. Ingen hög kvalitet på det där, men det funkar för lite hemmafix
som jag sa bara. Mm. Så är det då. Då ska vi se. Då ska jag sätta tillbaka den här, så ska jag bränna på köket lite grann också. Ytterligare en gång, så ni får se. Så kan ni se också att det är ganska enkelt att köra på den här. Sen den här plåten på de här tangiabrännarna, den är lite så här. Alltså det är lika när man kör med 25 köket. Men man har den liksom i det yttre läget där. Så blir det bra. Så bara. Passar klockrent. Riktigt fint faktiskt. Och sen kör man då bara in den här rättboxet i det här hålet. Så. Sådär. Supersimpelt. Så, då ska vi bort med glasögonen. Bort med dig. Och sådär. Klart. Skruvar vi fast den där. Så då kan ni ju fortfarande använda den här brännaren till ert trangliga kök. Precis som vanligt. Det är liksom ingenting alltså. Och ja, så har man ju liksom ett jättefint och flexibelt system faktiskt. Då kan man välja att vraka då trangliga köket eller den här. Och jag har även en sån här trangliga triangel också, en sån här liten grej bara som man kan köra den här också i. Så det är ju lite trevligt faktiskt. Mm, så. Kan vi få se hur det ser ut när det brinner då, tänkte jag. Så. Oj. Då ska vi se. Mm. Då ser den ut sådär då, helt enkelt. Ser fint ut. Riktigt trevligt faktiskt. Och precis som jag sa, det här är ju en modifiering som ja, man fixar väldigt lätt faktiskt. Jag vet inte, det tog väl kanske en timme för mig då, men skulle jag göra det nu så skulle jag nog kunna halvera den tiden. För nu behöver man ju inte hålla på och klia sig i huvudet så mycket och fundera och så. Utan, ja, så funkar det. Ja. Busenkelt, jag lovar. Absolut. Nu ska vi se. Så där. Hoppas det blir bra det här med filmningen. Jag har ju inte hållit på att filma så länge, så det har varit lite besvär med den där kameran kan jag säga. Ibland lägger den av och minneskortet tar slut på nolltid, för det är lite högupplösta filmer på den där. Och det där minneskortet den där ligger på 16 gig. Och det räcker med 3-4 filmer så är det fullt ungefär. Men det har blivit bättre, för nu förstår jag mig på. Jag är inte så duktig på sånt där med datorer och kameror och allt sånt där. Så är det. Ja, jag tror väl det här var det hela då. Och har ni några frågor kring det här så är det bara konkreta frågor svarar jag alltid på, kan jag säga. Faktiskt. Så det är ingen fara, det är bara att fråga på om var som helst egentligen. Den hoppas jag att ni gör den här modifieringen också. Men det är lite coolt det här. Det är en rolig modifiering, absolut, det tycker jag. Så blir ju köket lite mer flexibelt också faktiskt. Det är ju trevligt. Absolut. Jag kommer köra lite mer filmer här. Bland annat om vintercamping. Hoppas det blir 20 grader kallt. Jo, det ska jag göra. Men som läget är nu, det är barmark alltså. Så är det. Mitt i julen liksom. Det är ju inte en finger ute knappt. Så är det. Men det där kan ju vända väldigt snabbt. Det vet ni ju. Så är det. Än en gång tack för att ni tog del av den här filmen. Ha det så bra. Ställ gärna frågor. Hej så länge.